Jag trillar. Tjena! Idag är vi ute och går lite i skogen. Går vi på Gärdslösa leden. Den som är 6,7. Jag har ju visat hela leden förut. Idag visar jag bara en bit. Tänkte jag skulle laga lite vandringsmat igen. Det var ett tag sedan nu. Har vi hållit på mycket med mat över öppen eld kan man säga. Nu blir det vandringsmat här idag. Idag blir det flygande Jakob. Verkar det intressant så häng med. Så där, då har vi kommit fram. En annan rolig grej som hände mig för ett litet tag sedan. När jag var som, jag var lite nere och så. Jag har ju min urinblåscancer och sådär som ni vet som jag har pratat om förut. Den är ju på bättringsvägen och alltihopa sådär då va. Men sist när jag hade varit inne och gjort behandlingar. Så kom det ett brev, eller ja, ett litet paket i brevlådan från en av er tittare. Anders, tack så hemskt mycket. Han hade uppmärksammat att mitt kök funkar inte riktigt då, alltså. Så han hade skickat mig en ny sån här, vad heter det? Den här tändaren. Så nu funkar köket igen. Tack Anders! Här kommer en liten film på hur jag gjorde när jag bytte den. Kan ni se på den medan jag packar upp köket.
Sådär, då ska vi fortsätta här då. Jag har satt på lite vatten där med min nya tändare. Sen fick jag ju ett annat förslag då från en tittare häromdagen att varför gör jag inte flygande Jakob? Och då satt jag hemma och funderade, fan, det där är ju ett riktigt bra recept. Så jag var ju tvungen att provlaga och göra det på riktigt hemma igår då först. Så jag fick fram smakerna riktigt. Sen stod jag i köket hemma i morse och provade lite och jämförde lite så här. Tror jag har fått till det ganska bra. Så det vi behöver idag det är ju lite ingredienser, men jag lägger ett fullständigt recept under också, så att det är svårt att packa upp allt här. Vi ska se här. Vi behöver ju kycklingfärs. Vi behöver snabbris. Vi behöver jordnötter. Lite mått. Bananchips tror jag. Som torkad banan då, va. För det ska ju vara i chilisåsen, ska det ju vara lite socker. De här är ju sötade, så då byter vi ut det sockret mot dem. Så att man får trolla lite med smakerna. Vi behöver lite kryddor. Tomatpuré. Nej, tomatpulver. Vi behöver lite gräddpulver. Där har vi påsen att laga i. Ja. Lite vanliga kryddor. Paprika och chili. Det kommer till mängderna här om en liten stund. Så vi börjar med 1 deciliter ris. Det är ju en portion. Vi har en påse med. Som vanligt, man drar åt fel håll. Så. Och sen ska vi ha 1/2 deciliter med kycklingfärs då. Det går bra med såna kycklingstick också om man inte har torkat färs. Smakar inte lika bra bara. Jag får en speciell smak. Så då kan vi lägga ner den. Tomatpulver. Kör vi 1 matsked. Där. Finns att köpa. Inga konstigheter. Sen ska vi ha cirka 10 jordnötter någonting. Oj. Några trillade. Några till kocken. Oj då. Kokade vattnet redan där. Nu kör vi lite såna här chips och bananchips. Ja. Cirka 10-12 stycken. Här ska vi ha gräddpulver. Den ska bli lite krämig och goda. Det är ju gjort på grädde i vanliga fall med. Kör vi 2 matskedar gräddpulver. Och för att den ska bli lite godare då så får man ha, oj då, 1 lite majsena. Men jag har råkat ta med mig potatismos, tror jag. Ja du. Nej. Det är mjölk. Torrmjölk. Det behöver vi inte till detta. Ja, sicken otur. Ja, ja. Men det ska vara majsena. 1 matsked. Eller 1 tesked. Det, så blir det lite ibland när man är i skogen. Sen ska vi ha chilipulver. Nu måste jag ta fram mitt lilla fuskrecept här, för nu glömde jag av mig. Det blev fel där med majsenan. Vi börjar i rätt ordning då. 2
kryddmått med grillkrydda. För kycklingen är ju egentligen grillad. Köper man ju oftast när man gör flygande Jakob. Så vill man ju ha lite det där grillsmaken för om det smular sönder kycklingen. Då var vi på grillkrydda. Gräddpulver har vi majsena, hade vi inte. Och så två kryddmått med chilipulver då. Då har vi gjort oss en chilisås. Vi har ju tomatpulvret. Ett kryddmått med vitlökspulver. För det är lite vitlök i chilisåsen med. Vad sa jag nu? Ett kryddmått med den. Jag sätter rätt mycket smak så man kan vara lite försiktig. Ett kryddmått med. Det ska ju vara bacon i, va? Och då har vi. Bacon är ju svårt att få tag i torkat. Och det är väldigt fett så det är svårt att ha med sig en längre tid om man torkar och har med det. Så då kan man ta sån. Smoked paprika. Det är så rökigt så att det smakar ju nästan bacon. Tar vi ett kryddmått av den. Så. Det var faktiskt det hela. Simsalabim. Så har vi gjort oss en vandringsrätt igen. Jättefint. Gött med lite variationer. Så man inte behöver äta spaghetti bolognese varje gång man är ute. Tar vi lite vatten. Häller vi på här. Så att det täcker sådär och lite till. Det är ju både ris och allt möjligt som ska svälla här idag. Så då skakar vi om det här riktigt. Packar vi ner den här i så den håller värmen lite grann. Lägger vi på locket där med. Ställer vi den åt sidan där. Sådär. Ja, jättesmidigt. Väntar vi här i 10 minuter. Jag kommer att ta en kaffe. Jag visar inte hur man gör det här. Det har jag ju med i varenda film. Syns vi om 10 minuter? Ja. Nu har det gått 10 minuter. Då ska vi se. Se på det här. Härliga. Jämligt. Viker ner kanterna lite där. Då ska vi prova det här. Lite banan också där. Och jordnöt. Vi har alltid samma där. Det blir väldigt krämig och god. Svårt att se. Ja. Nästan. Det är tomatpulvret som gör lite. Ja, det smakar lite för mycket tomatpulver. Men annars är det nog så nära man kan komma en flygande Jakob. Här kanske är chilipulvret. Vad hade jag? Chilipulvret är det. Man ska dra ner på chilipulvret lite. Två matskedar. Två kryddmått chilipulver. Sänk det till ett kryddmått. Jag kommer ändra i mitt recept här nu. Där. Ett kryddmått chilipulver. Så när jag lägger ut det här nu så kommer det vara som det ska vara. Det var lite för mycket chilipulver. Jag smakar lite för mycket chili. Annars är det görgott. Där har vi den.
rätt svårt att göra, hitta på egna recept. Det blir bra bananen här då. Ja. Får jag äta färdigt min lunch här så tar jag min promenad hemåt sen. Ja, vi syns på stigen igen. Så där, då är man mätt och belåten igen. Ja, vad härligt. Här ser man att solen tittar fram lite mellan molnen med. Det är en fantastisk dag det här. Ja. Det var allt för den här gången. Gillar ni det ni såg? Ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och alla andra, kanske en tumme upp. Skriv en kommentar om det är något recept ni vill jag ska prova att göra åt er. Så hjälps vi åt att få ordning på det. Ja, tack för idag. Vi ses i nästa film. Hej! Ja, trilla. Ja, kan hända i de bästa familjer.